Ja, men tjena, det här är gött, tror jag det var med 10 va? Eller är det 11? Jag får kolla upp den här sen. Jag fick nej på en reklamfilm jag hade sökt. Andra har jag inte. Fått något svar. Nu pratar jag om en massa jobb. Men det var två där som jag speciellt hoppades på. Nej, vänta. En av de två som jag hoppades på. Och den ena där fick jag nej på. Men det var inte den där roligaste. Men den andra har väl inte svarat på över 2 veckor. Jag mejlade dem. Om att de svarat den. För det är den jag vill lägga upp här. Den som blev för rolig. Den första jag skickade in den i början av april. Den konstiga videon, för den blev rätt rolig. Så den, jag tror inte jag fått, för då de har hört av sig tidigare. I alla fall, den hade jag väldigt gärna velat ha. Det är roligt alltså. Jag hoppas att jag får tillfälle att lägga upp den. Min konstiga video, för det är ju efter deras manus. Vad vet jag inte liksom. Nej, och i övrigt så jag kör på. Som ni märker, mina TikTok-videos. Och älskar att dansa. En ny passion i livet, även om jag gillar att dansa förut. Men det var ju inte som jag sa förut på engelska. Det är bara 2-3 gånger. Men en gång vartannat eller tredje år. Eller ett par gånger som jag gått ut och dansa. Sen kan man ju börja spontant någon gång på något ställe. Och det händer ju. Jag har flera gånger per år, men inte så jätteofta. Och jag har ju inte tagit lektioner och det. Jag tycker det är kul. Det är kul att dansa, eller ska man ens kalla det för namn. Röra på sig, jag gillar det. Och så tycker jag såklart det är jätteroligt att få feedback. Men jag kan säga att jag hade dansat ändå. Och jag hade sjungit ändå, även om jag inte har fått så mycket positiv feedback på det genom åren. Jag hade sjungit. Det tycker jag man ska göra. Man ska inte stirra sig blind på någon som sjunger så jävla bra. Jag kan sjunga. Jag kan sjunga. Jag skiter ju i en världsartist när jag sjunger bra. Det är jättekul, men det hindrar inte mig från att sjunga. Tvärtom. Och när jag har en bra på karaoke, det är många bra. Och gode gud. Vår karaokevärld är fylld med fantastiska talanger. Och det spelar om folk sjunger bra och dåligt. Jag blir inspirerad ändå. Eller sjunger bra eller mindre bra. Jag blir jätteinspirerad. Så folk som går upp och sjunger. Så blir alla bättre med tiden. Det är samma med reklamfilmer och filmer på tv-serier. Men jag kommer ju. Så länge hälsan bär mig så kommer jag att köra. Men nu vill jag inte prata om det. Jag vill prata om hur rörd jag är. Tacksam och glad över all fantastisk feedback. Alla likes på de här filmerna. Dansvideos och annat. Alla likes och alla återpubliceringar av videos. Det är några som är väldigt aktiva och jag vill tacka er något enormt. Ska jag ta lite försiktig med att nämna enskilda, för att då missar man ju så många andra som har gjort så fina saker och som inte är aktiva. Jag säger stort tack till alla. Återpubliceringar, likes. Och någon som gjorde en dött också. Det var jättekul. De var ena halvan. Det är dött när jag dansade och de spexade och andra. Så jättetack till dem. Det var riktigt kul. Det blev ytterligare någon som har gjort en dekal. När jag gör en grimas så blev det en liten sån här mil eller
kortare ridskull. Jättekul. Nu vill jag understryka att jag var inte igång på den som bara, oh my god, någon personkult. Men det var en kul uppskattning. Jätteroligt när man får uppskattning för det man gör. Liksom. Det tycker väl alla. Dansen känns... Jag har alltid tagit det som en kul grej, men jag är fortfarande, jag tänkte själv mig själv på stort allvar liksom. Men dansen känns mer och mer viktig i mitt liv. Mycket för den fina respons jag fått. Men också, det är kul alltså. Det är att uttrycka känslor och att vara konstnärlig, det är vi alla. Vi är alla konstnärliga. Och vissa råkar måla, vissa råkar sjunga mest, eller vissa råkar komponera, eller skulptera, eller rita, eller skriva poesi, eller roman. Men den här konstnärliga har vi alla, och alla är kapabla till att ge uttryck för sina känslor. Antingen berätta det med mimik och skriva om det, men det är också i olika konstformer då, i övriga konstformer. Och jag vill uppmana er, alla råda er, det är så nöjligt, men att uttrycka er mer konstnärligt redan i tidiga år, men också hela livet. Och strunt i vad folk säger. Nu råkar jag ha en sångröst som många uppskattar, men who cares liksom. Sjung, sjung för glatta livet. Sjung varje dag. För dig själv, för andra, med andra. Det tycker jag man ska göra. Och dansa, TikTok på YouTube och TikTok. Och skriv dikter, skriv korta historier. Skulptera, gå... Fixa lite ledigt folk här, men alltså, fixa, bara sätta upp något. Fixa lera, gör en skulptur. Bygg en trägrej, trädgård eller bakgård eller whatever. Träskulptur eller en lådbil eller vad som helst. Gör saker. Sen sporta såklart, det är jätteviktigt att röra på. Det är viktigare nästan. Själen behöver sitta också. Kroppen behöver motion. Det är jag jättedålig för. Och själen behöver sitta. Det tycker jag. Mima. Gör det. Och jag är stängd på kommentatorsfältet. Jag fick fråga om det. Det har jag alltid gjort på YouTube ända sedan 06. Och dels för att inte få massa hat själv. Men också för att inte andra på YouTube ska kränka andra i kommentarsfälten. Jag har inte tid och möjlighet att sitta och moderera. Då kan jag ha 5 YouTube-kanaler. 6 kanske. 7. Och jag har tappat och glömt både login och kod till många av dem. Så de ligger där för evigt. Samma med TikTok. Men jag har ju lagt upp nästan, jag måste ha 200 videos. Jag kan inte sitta och liksom moderera. Jag är en människa. Jag kan inte hålla på hela dagarna med att moderera. Sen finns det automatik där från TikTok. Men automatiken är inte jättestor. Inte så bra eller stor som jag skulle önska. Något socialt med det. Jag kan inte sitta och liksom hålla på och anmäla. Och man bara hota andra. Och så därför så tycker jag att det är lika bra att vara nedstängd. Man kan interagera med mig då, man kan likea videon och man kan önska att jag dansar. Önska sånger också. Där kommer det ta lite längre tid innan om inte jag kan sången. Att jag lägger upp den. Men man kan dra ett mejl, man kan inte dansa till den här låten. Gärna, skicka gärna med originalljudet. Något som någon annan gör, så blir det lättare för mig. Jag kan leta runt på nätet. Så att, önska dans och sångvideos. Så, sången kan ta tid, men dansen kommer upp relativt fort beroende på hur många jag får önskemål. Ha det bra.